Hallå eller? Hallå eller? Nu startar vi podden med. Vi streamar lite samtidigt. Yes. Men vi ska starta podden nu för vi vill ha med... Vi har en dricka vi ska testa. Ja. Så det här poddavsnittet startar ju lite konstigt. Det blir lite fel. Det blir lite konstigt. Men det blir bättre sen, jag lovar. Det blir bättre sen. Det blir bättre. Så vi börjar med... Kane, du har köpt en dricka till oss igen. Ja. I vanlig ordning. Ja, men vad fan. Snart har vi ju testat all världens olika drickor. Om vi fortsätter så. Men nu är det ju, nu har det blivit tradition att vi köper drickor. Jag var på systemet häromdagen och tänkte, ja, men det här är ju häftigt. Kolla, detta är den skitkul. Är ju inklädd i då japansk, ja, alltså, tidningspapper. Ja, alltså det är skitballt. Alltså det kan ju inte bli mer givande. Nej, detta, alltså man blir varm i hjärtat. Ja, eller det här är häftigt. Så det här skulle man ju gjort så här. Man skulle köpt flera sådana drickor. Och så skulle man klätt in massa grejer i det, i bilen. Vet typ dörrsidor och sånt. När du säger detta, vet du vad Mighty Commons gjorde för länge sedan på... Ja, jag känner igen detta. På en Golf, tror jag. Ja, det vet jag. De har ju sån pappmaché och så här så limmar, eller vad fan man gör, penslade på det. Det är ju fan kul. Det är skitkult. Och det har inte blivit någon trend, tror jag. Nej, fast det finns faktiskt en i Sverige som inte bor så långt härifrån. Aha. Olof, han kör en Saab med massa ljud i, en ljudbil. Slowbacka. Känner du igen det? Slowbacka. Slowbacka Motors. Han har gjort så på hela sin baslåda, eller hela sin vägg. Så han klätt in med typ så här manga-tidningar och sånt. Skithäftigt. Ja, alltså jag öppnar lite här nu, Ken, för jag är ivrig. Ja, jag är alltså, sån, tänk om det. Jag är sån som person. Nu vill man inte förstå. Jag ska ju öppna den här fint, tänker jag. Så vi säger, vi gör så här. Detta är fräckt ju. Och det är sake. Det har vi inte sagt, tror jag. Precis, det ska ni föreställa sake då. Ja. Så här, man öppnar den. Ja, nu har ju sån. Ja, jag också. Det kommer ju bli så oavsett. Vi får köpa fler. Detta är kanske någonting man skulle haft i BB:n, alltså. Klätt in i sånt här. Alltså, den är grumlig. Ska den vara det? Ja, jag tror. Det där skulle inte gått ut, alltså. Åh, vad fräck. Kolla det här. Ja, kameran är ju så jävla är det, har du nej. Samma gubbe på din? Nej, farbarn, det är olika. Det är olika, ja, alltså. Ja, vad häftigt. Så det är legit tidningspapper från Japan. Åh, vad kul. Detta är skitkul. Detta skulle jag ju gjort någonting med i BB:n. På något vis. Jag har det lite sönderrivet. Ja. tack. Nej, men jaha. Här har vi då flaska. Ja, det är lite så mjölkaktigt. Mm. Jag tror man ska skaka. Ska man jag ska göra shake well. Ja. Fast på japanska. Skaka. Vad är det? Någon som kan japanska? Ja, nej, jag jammar inte på det. Det var jättelänge sedan jag drack sake. Men jag har för mig att det är jävligt gott. Och det finns ju olika typer av sake. Den här känns ju lite speciell. Japanskt risvin. Ja. Aromer av grön smakrik banan. Sake med sötma. Grön banan, ja. Mandel, jasminris. Kinmon Akita Sake Brewery grundades. Ja, nu börjar vi på historia här. Ja, men du, om du kollar på den här nyansen och kollar liksom på hur det ser ut och tänker på ris. Ja, du tänkte på något annat, jag förstår vad du menar. Men jag tänker, det ser ut som det vattnet som blir när du har kokat ris. Ja, det blir exakt det. Så här. Ja, faktiskt. Så vi dricker så här risvatten nu. Ja. Oj, vad det flippar. Jaha, det är bara för att... Det är någon häftig video. Det är disco i streamen nu. Det är från Immen-träffen. Ja. Fan vad häftigt. Det blir lite partaj här nu. Ja, jajamän. Ja, men ska vi öppna den här då? Vi korkar upp. Jajamän. Vi ser om man... Ja. Man dricker av flaskan då. Ja, det får vi göra. Luktar det gott? Spännande. Det luktar mycket vin. Ja, det gör det. Det gör det. Ja, ska vi... Ja, vi tar en sip. Vi offrar oss. Ja, vi offrar oss. Ja, cool. Nej. Nej. Tyckte du den var god? Jag har druckit en annan sake. Det här var inte alls det jag kommer ihåg. Nej. För den saken jag drack, den var i en grön glasflaska. Så här liten. Ja, ni ser inte ni i podden, men en jätteliten grön flaska. Och den var mycket starkare. Den smakade mer, vad ska man jämföra med? Men typ lite konjakaktigt fast starkare. Så man kunde shotta. Det här var ju... Det här var inte gott. Väldigt mycket mer än vin, ja. Ja, och jag hatar vin. Jag kan inte dricka vin.
Nej, jag är inte jätteglad för vin. Jag dricker lite så här mer saftiga viner, eller så här, lite läskvin och brukar dricka. Nej, det här får man ha och kolla på bara. Den är ju skithäftig. Det är Man hade ju kunnat köpa såna här flaskor och ha tumma i BB när man bygger och... Jag vill ju hitta en sacke som är god. Ja, det kan man ju med göra i sig. Ja. Du, nej, du gillar inte den. Nej. Du vill gilla den. Du vill tycka om den. Ja, men den är väl inte äcklig? Jo, nej, alltså... jag kan jävla inte dricka den. Men det är för att jag hatar vin. Jag kan inte med vinsmaken. Nej. Men den är ju riktigt häftig alltså. Ja, den. Nej, just med Akita det pappa, Fuji Nigori. Ja. Fuji med det. Där uppe i Fuji i bergen. Fuji i bergen. Ja, där börjar with spinning wheels and going sideways. Exakt, drifting och sånt. Ja, men så drack de sacka och sen bara, nej jävlar. Nu känner vi oss helt crazy. Nu ska vi ut och bara plåga och sladda med bilarna. Sen blir det drifting. Det var så det blir. Ja, det var häftigt. Ja. Det är fan. Mm. Då är jag den som pratar med flytande japanska. Ja, jag får väl... dricka upp den va. Ja, du får vi också se? Det, ja. Ja, får vi se vad som tänk händer. Vad fräckt om man har pratat japanska sen. Jag håller mig till, jag kommer att prata grekiska sen för det är grekisk öl så jag håller mig till den. Ja, vi får se vad som händer. Ja, okej, den är inte jättegod men alltså. Ja. Nej, det kan du inte tycka att den är. Så får ni svar på vad som händer. Men jag gillar ju tidningen alltså. Jag hade ju lätt kunnat köpa några sådana här för spara massa sådana här tidningar. Ja, det är... hade man kunnat använda det någonstans i BB:n utan att förstöra BB:n? Jag vill ju typ, alltså det här var coolt att klä dörrsidor och sånt, men då har man ju förstört dem sen. Mm. Det blir ju inte bra. Vi får fundera på det. Klä innertak. Du, jag fick en idé precis. Mm-hmm. Det berättar vi inte här. Nej. Det blir en video. Okej. Ja, jag fick en idé. Okej. Spännande. Som vanligt. Ja. Ja, du jag fick med en idé. Alltså, ja, okej. Okay. Vi tar det i en annan video. Nu fick jag en idé till, fast det kanske inte håller. Men, Skit i det. Och kolla, vi är ju där på den datorn med. Det har jag inte sett för nu. Ja, vi är överallt. Ja, vi är överallt i hela huset. Fräckt. Jag tyckte det var lite roligt. Det var lite kul faktiskt. Men då tar vi väl och beställer en Mickey typ i veckan då, tänker jag. Det gör vi. Ja. Gött. Det gör vi. Så har vi... Ja, så jag tror inte vi kommer behöva mer än 3 mickar heller egentligen. Nej, som sagt, i värsta fall får vi ju... Vi två får ju dela på mycket. Ja, men det går ju. Och så får ju kunder... Eller gästerna, kunderna. Ja, det är alltså... Du är inte arbetsskadad. Om ni inte visste så kommer... Jag kommer ta betalt för... för att ni ska vara med. Jag skämtar. Nej, men gästerna får ha bara sin mick. Just för att... nej, men alltså... Fortfarande ha respekt för Corona. Det får man ju ha. Ja, vi får försöka. Vill ni få kontakt med mig så ta det på Snap. För det är nog där jag är mest aktiv. Faktiskt. Ja. Jag är Snap-nörd. Ja, och jag har börjat sätta mig in i det. För Henke, du är duktig nu. Ja, men Henke lärde mig lite grejer. Man kan klistra in massa häftiga grejer. Man... jävlar vad du klistrar och precis. Man går in och söker och som du tog en bild på BB:n och så går man in, söker man Toyota. Så bara får man massa loggor och så man kan... Vad du vet, man kan göra olika storlekar, man kan vända och vrida. Tänk, det är helt fantastiskt, Ken. Alltså, det är vilken Snapchat. Värld vi lever i. Helt ny värld för mig. Så så nu är jag king på Snapchat och så vidare. Ja, visst vet du. Så in där. Du, ett nytt mål som vi kan lägga till streamen framöver. Mm. Fast det kommer vara ett långt mål att komma till. Ja, var det vi pratade om igår? Var det? Jag vet inte. Jag tänker mer på... det här vinet alltså. Ja, det var gott va? Ja, ja. Nej, jag tänker mer på att jag vill ha en ny kamera. Eller jag behöver en ny kamera. Där sa du något! Där sa du något! Och är det... alltså, det skulle vi haft som en så här ett mål. Mm. Att vi vill komma så långt vi kan till att kunna köpa en ny kamera. Ja. För jävla vad bra content vi hade kunnat få då. Om ni kollar på senaste filmen jag la ut med rolling shotsen med Max Masta. Det, alltså jag är jättenöjd med redigeringen och allting så här. Mm. Men en ny kamera så hade det kunnat bli ännu lite bättre. Så att till och med jag hade varit nöjd. Precis. Alltså det är det. Det är en ny kamera med riktig slow-mo funktion. Man kan filma riktigt schysst i slow-mo. Så hade det blivit grymt alltså. Jag vet inte om vi har pratat så mycket om det. Men det är det som Henke säger. Det är i stort sett nu. Jag kan intyga att det är bara vår utrustning som begränsar just nu. Ja, men det är det. Och vi snackar alltså om en kamera för men runt en 20-25 20 uppåt i alla fall. Måste man ha för att man ska kunna producera. Ja. Det är inte många som tror det, tror jag. Nej. Men det krävs fan i mig alltså. Ja. För
om ni kollar på de här lite större youtubersarna som filmar i riktigt snygg så här slow-mo och så, då har man en kamera för 20-25 000. Ja, ja men då har man. Ja, det går med GoPro också, men det blir inte samma sak. Det sätter man sig in i det och kollar lite, ja, så ser man att, ja, det är stor skillnad på. Och ska du kvalitet försöka lägga till slow-mo i ett redigeringsprogram, så blir det aldrig, alltså det flyter aldrig. Nej, det blir liksom samma. Ja, lite hackigt blir samma. Och det, man måste, ja, ha en kamera med slow-mo. Mm. Så det är det jag har som mitt stora mål nu. Mm. Att skaffa en ny kamera. Så nästa mål blir till en kamera. Mm, det får det bli. Vi. Ja. Nu har jag gimbal och hela köret. Ja. Jag har mickar, jag har alltså, allting sånt är jag nöjd med. Mina myggor och allting. Det är jag jättenöjd med. Men det är kameran bara. Det är bara kameran. Kameran med, så jävla. Sen ska vi också ha typ 70 GoPros som vi kan sätta upp. Ja, faktiskt. Men det är bra. Ja. Det är bra. Man ska fylla hela rummet här med, precis, GoPros. Massa vinklar och grejer. Kolla, nu står jag här. Nu ser man underifrån, uppifrån. Nej, men jag har värsta Big Brother-huset här. Ja, ja, lätt. Synd att jag ska flytta då in. Ja, precis. Så här är det då att leva i Rights of Sweden House. Ja, alltså det har blivit headquarter nu. Ja, alltså, ja, då har det blivit. Riktigt så här streaming / YouTube-hus. Precis, sen jag började komma hit så ja, här står studielampor, kamera, laptop, mickar, dator där. Just det, jag flyttar ner dator, hela skiten här nere, så att jag kan ha allting här. Det är rena YouTube-rummet, så, alltså. Ja, så övervåningen nu är i princip helt tom där uppe nu. Så. Ja. Jag bor bara här nere, så jag behöver inte större än så det är därför lite jag ska flytta med. För jag behöver inte ett hus på 220 kvadrat helt själv. Jag känner mig för fan ensam. Det ekar ju på övervåningen. Är det ekar här i nu? Ja, det gör det ju. Till och med här. Till och med här. Precis. Ja, nej så att... Nej, så 2,5 månader till. Sen flyttar jag. Jag är nära nu. Ja, det är jag. Snart hade, ska jag läsa dina meddelanden. Jag hade nog inte klarat att dricka upp den där. Så jag... Off. Stor eloge till dig, Ken. Var det gott där på slutet där, eller? Sista slabben. Tänk inte för mycket på färgen och så. Ja, varför sa du det nu? Nej, men det var inte så illa. Alltså, nej, men lyssna nu. Ja. Om ni inte tycker om vin, fast nästan tycker om det. Testa då. Testa sake. Ja, jag vet inte fan. Ja, nej, men lyssna inte på Henke nu. Nej. Det är lite kvar i bonden då. Ja, det är. Ja, men tar vi det så. Då kanske japanskan kommer. Ja. Vi provar. Oh, vad gott. Smakar mycket ris där ni har, eller? Mycket lis. Mycket lis. Med lis! Visst, det är skitkul. Man får skylla sig själv om man har en ovanlig bil. Som när jag kör med BB:n. Jag får skylla mig själv att folk glor. Ja, det får man ju räkna med. Men det är ändå... Alltså, när man ändå ser folk som tittar på bilen, det är jävligt roligt. Ja. Det är det ju. För BB:n är rolig. För där... Jag såg ju den nu igår. När jag låg bakom dig. Så fick jag verkligen se hur folk kollade. Ja. Man ser det på ett annat vis. Ja. För nu låg jag bakom dig. Ja. Och då fick jag se alla som bara... Va? Alltså det var ju gamla tantor och alltså, ja, men det, alltså tjejer, alltså du vet så här, tjejer som inte ens kan vara bilintresserade. Ja, men det är ju så kul med den bilen, för folk bara, vad fan är det för någonting? Alltså de kan inte sätta, de kan liksom inte sätta ord på vad. Nej, är det är för någonting. Ja, när du, jag var inne och pissade. Eller nej, du, när vi stod på backen, ja, när jag var inne på dass. Så sa du ju det att folk stod och kollade, eller futtade bilen och sånt när du, ja. Och det var bara några minuter liksom, på en mack mitt utanför Jönköping. Vi satt och käkade på Sibilla, så gick någon tanta bara, ja. Alltså vad är det där? Men det är så roligt, alltså... Alla människor reagerar på den. Det är skitkul, jag har aldrig haft en bil där folk har reagerat. Nej, precis, jag kan lova er, ni som har sett den på film, om ni ser den i verkligheten. Ja, det är en helt annan grej. Det är en helt annan grej, alltså du kan inte sätta liksom, du kan inte förstå formatet av Nej. Bilen. Man får inte en uppfattning av hur stor måtten den är på den. Ja, alltså precis. Så här. Det är, alla reagerar på det. Alla säger olika när de får se den i verkligheten första gången. Fan vad liten och fan vad stor den är. Ja, exakt så är det. Antingen säger de, fan vad liten, jag tror den var mycket större. Eller, fan vad stor, jag tror den var mycket mindre. Ja, precis. Det är alltid de kommentarerna man får. Riktigt lurigt. Det är skitkul. Ja. För den ser ju, visst man fattar ju att den är kompakt och ihoptryckt. Men jag tror den ser mer ihoptryckt när man ser den i verkligheten. Mm. Faktiskt. Ja, men det är det. Ja. Nej, den är rolig. Jag, alltså, så här. Det är så pass illa att jag kommer tycka det är tråkigt att köra den nya brukisen nu. Ja. Faktiskt.
För jag, alltså, jag älskar man, min BB. Ja, men man är, du är du lite fick ju köra den igår. Ja, det var alltså, om ni inte har kört en BB, det är alltså det bara, alltså det är ordet av strög, alltså det, ja, det är en riktig jävla strögbil, alltså. Det är riktig strögmobil, ja, alltså, jag älskar den. Fan, vill ni ha en riktig strögbil, så köp en BB. Faktiskt. Behöver inte vara open deck, utan köp den vanliga som man kan hitta fler av. Det finns bara en open deck till. Henke säljer inte sin, så nej, köpa den kommer jag inte sälja. Men nej, men vet vad jag älskar mest med BB:n faktiskt? Nej. Det är när man hoppar in och sätter sig. Mm. Så känns det som att man får en jävla tidsresa tillbaka till Japan liksom. Alltså, men du, och sen du, har jag fått till liksom stuket. Men jag tycker med ratten, de japanska körsbärsblommorna, allt det här japanska. Du alltså, har ju gjort den helt rätt. Ja. Alltså du måste ju ge Henke att du har ju faktiskt gjort alltså du har ju piffat till den helt rätt efter. Jag vill ju att den ska vara japansk. Ja, men det är, du hoppar in i den, du får en resa till Japan. Ja, men det får man. Det alltså jag älskar det. Ja. Det är helt framtida bilträffar, gå och titta på BB. Ja, och den kommer att bli bättre. Mm. Ja, oh ja. Det kommer att byggas ljud och då kan jag säga att du kommer aldrig vilja släppa den bilen. Nej. För sitta och köra den bilen med en riktig ljudanläggning. Shit, alltså jag hade kunnat sitta flera timmar och bara köra den. Ja, nu ska vi säga här. Nu måste vi nu ska jag ställa krav. Nu måste jag ställa krav. För om ni vill säga detta här så kräver jag kräver 20 gillningar på streamen. Ja, så dricker jag hela den. Du gör det alltså. Ja, 20 gillningar på streamen. Ge oss 20 likes då. Mm. Kom igen. Ni som tittar nu, 20 likes så dricker 30 pers in. Ja, 20 likes så dricker jag hela den också. Vi gör så här, jag och Andy kommer upp och softar med er i podden. Och som pricken på skiten ska Kane dricka Balkan hembränt. Ooh! Jag är också på. Jag är också på. Lätt content. Ja, jävla content. Där får vi filma med den på den. Det måste vi göra. Hallå, tar ni 635 upp då eller Alex? Ni får nog lufta upp den lite här ute på grusvägen. Ja, det får ni göra. Nej, men det låter som en skitbra plan. Fan vad Alex. Ja. Det kan bli riktigt fett. Det blir kul. Det är kul när det händer grejer. Mm. Ja, det gillar vi. Just nu händer det grejer hela jävla tiden. Ja, det är man mår alltså. Ja, det gör man faktiskt. Nej, det är gött. Det gör man. Nu rasslar likes in. Vet du varför det är så? 15 likes. Folk vill se det. Nej, men det är ju som så här. Jag tror det är så. Alla YouTuber säger, likea. Mm. Jag tror att klippet stiger väl i... Ja, men det gör det. Ja. Det är klart det gör. Så det är därför också. Desto mer ni kommenterar och desto mer ni likar, desto fler får vi in i liven. Mm, för då rekommenderar YouTube liven. Och det märkte vi då när vi liveade i 3 timmar. Ja, just då det. Hade vi fan nått ut till 10 000 pers ju. Mm, det är sjukt. Det är bara för att man håller igång så länge. Precis, så som sagt, jag tror det är som så. Vi kommer få, men videon stiger liksom. Ja. Och därför kan jag tänka mig att Ricka är den för det. Nu ska jag kolla likesen igen. Jag ska mentalt förbereda mig för det. Ja, 16, 4 likes till. Så dricker jag hela sacken här. Dricker hela Henke Sacke också. Jag har redan druckit en, så jag är redan lite snurrig. Åh, 19 likes! Åh nej! Åh nej! Åh nej! Bara en till, gott folk. Men, ska vi börja podden lite då? Vi börjar med innan podden. Du blir för full, tänker jag. Ja, men vi ska ju podda i typ en timme. Exakt. Åh, vi fick en donation. Nej, en till. Men gud! Malson Kossi. Ja, Malson Kossi, tack så mycket som fan. Donera $10. Tack så mycket. Nu har vi ju nu har vi en mic. Kolla, vi har nu har vi mic. Nu ska vi bara fy fan. Fan vad gud. Tack så mycket. Tack så jättemycket. Oj då, 22 likes till. Ja, det är vi över 20 likes, så det är bäst jag börjar nu. Ja, det får du göra ju. Jag har redan druckit en, så är vi inne på en annan, så får vi se om jag kan flytta den japanska. Efter. Ja, det lär vi märka ju. Ja, jag hade inte druckit upp den i alla fall. Så det är bra att du gör det. Nej, den är inte supergod. Hallå, var de dyra förresten? Nu, du kommer inte ihåg. Nej, men jag kommer inte ihåg. Ja, men jag handlar ju så mycket. Jag tänker på hur dyrt bygget blir om man ska klä in hela inredningen med det där pappret. Hur många behöver man köra? Jag kan tänka mig att man kan gå ut på eBay och hitta tidningspapper från Kina. Eller från kanske. Ja. Går det bra? Jag är bara för det överstöket. Åh, vad hemskt. Jag hade nog kräkt, tror jag, för jag kan. Nej, det ska ni mycket. Jo, alltså jag kan inte med vin. Det är jag klar. Ja, men det är någon smak som bara, nej. Jag tror det är det här. Det smakar lite avslaget ris.
Alltså så här, kallt ris. Det smakar lite sushi blandat med vin. Jag tror inte man ska dricka sån här i den takten. Men... jag tror inte heller det. Den är tum. Ja, oh, nej, det var fan ingen höjdare. Alltså. Oh, fy fan. Ja. Nej, det var ingen höjdare, var det inte. Jag hoppas det var värt det. Oh, ska vi börja snacka om... Vad ska vi börja snacka om? Ja, då har jag kommit... Ska vi börja snacka om bilen? Ja. Bygget. Jo. Ja, det gör vi. Vi gör det? Ja. Ja, jag gillar det. Jag och Henke, vi körde och hämtade en bil. Ja. Och vi fick en idé när vi satt och körde. Ja, det fick vi, kan man ju verkligen säga. Vi var ute och körde. Fick en idé. Mm. Och det är en grej både jag och Henke har tänkt på innan. Det finns då en... jag vill inte trash-talka bilar, men de är så dåliga. Ja, alltså alla vet att franska bilar är inte bäst när det kommer till el. Nej. Jag kan säga så här, vi har dubbelmackan. Vi har den här komplement... kritik. Ja, exakt. Ja. Franska bilar, det är jävligt snygg design på. De är duktiga på designer. De kan sin grej när det kommer till design. Där har de gjort, många bilar de har gjort ser riktigt... Alltså, speciellt de nya ser. Ja. Ja, de ser... Kolla bara Bugatti. Ja. Alltså det är franskt. De ser riktigt bra ut. Ja. Alpine. Alpine, de är feta med. Och en av dessa bilarna är en Peugeot RCZ. Alltså karossen är ju, de formerna är ju gjorda för att bygga på. Ja, ja. Det är ju en jävligt fräck kaross. Ja, men det är det. Bilen i sig, i och med att jag och Henke har pratat om detta innan, så var jag inne på man kanske ska köpa en sån bil, för det ser ju jävligt kagig ut. Alltså jag har varit jätteinne på att köpa en sån bil. Men det tråkiga är att det finns inga spännande motoralternativ. Nej. Det är 200 hästar. Vad är det? En 1,6 turbo, va? Jag tror det är något sånt. Ja. Och liksom, visst, du kan säkert skrämma upp den lite, men nej, inte för de pengarna. Nej. Det känner jag, det är inte värt det. Precis. Och jag började googla lite på vanliga problem med dessa, i och med att jag säger, ja, det är en Peugeot. Vi måste kolla, vad är grejen? Nej, men det är en cool kaross. Ja, skitcool kaross. Jag ska komma till sak. Gör det. Jag började googla hur de här bilarna är. Ja, det ska man aldrig göra. Nej. Man ska aldrig googla. Jag fick flera resultat i forum, på Peugeot-forum, att bilen står mer på verkstaden än man kör. Och då tänkte jag, nej. Det blir ingen RCZ. Så jag och Henke började då chitchatta om det här. Och ja, men vad fan, vi hittar en karossjävel. Det måste ju gå. Ja. Är det någon skrot i hela Sverige? Ja. Nej, kan inte upp i Norrland. Men halva Sverige då, kan vi ändå sträcka oss till. Är det någon skrot upp till Stockholm-ish som har en tom kaross? Utan motor, alltså det behöver inte vara någonting. Vi vill bara ha karossen. Bara karossen. Är det någon som har en sån någon gång framöver, så är vi intresserade. Faktiskt. Och det måste vi måste göra den här idén till verklighet. Vi spånar lite på och googlar lite på hur de kan se ut ut efter vårt vad vi vill göra med dem. Det är riktigt galet. Det ser riktigt nice ut. Alltså om ni som är bilnördar och ni som tycker om att bygga och inte hålla era bilar original, gå aldrig in och sök på bilen och sen stans efter eller något sånt. Nej, gör inte det. För då är det kört. Ja, det är livsfarligt, är det. Då är det kört sen. Ja, men det är ju första du gjorde när du skulle hämta bruk. Sen, skriv in modellnamnet och så bara stans. Skriv om och efter. Och så bara, men den bilen kan också se bra ut sådär. Kolla, man kan bara göra det här. Och så köpsar det bara. Alla bilar ser bra ut om du slammar dem. Och till och med en multipla. Ja, det gör de. Kolla på Tappad som barns multipla. Alltså, den är sjukt fet. Alltså. Nej, inte så det, nej. Allting funkar så länge man bygger det lite lägre till marken och lite feta fälgar. Exakt. Så är det liksom, då är du hemma. Ja. Ja, det är helt otroligt. Så det ska man aldrig göra. Jag gjorde det med min nya bruki, så det... Du kan ta alltså, alltid någon jävel som har tagit vilken jävla bil som helst. Och stansat dem. Bara skriv stans. Ja. Du hittar det. Ja. Och det är fantastiskt att där är eldsjälar där ute som tar. Ja, man blir glad. Blir man. Ja, man blir så jävla glad. Bara. Men vad fan vad gött att någon har gjort samma galna idé som jag har tänkt. Ja.
Precis. Man tänker att det finns ju vettigt folk där ute som är lika dumma i huvudet som en själv. Ja, men det är ju det bästa med, ja, det är det bästa med bilintresset. Att vi är lika dumma i huvudet allihopa. Ja, men det på det viset. Det är ju det. Mm. Det är, ja, det är det som är roligt med att träffa folk som är bilintresserade. För man kan direkt prata om hur dum i huvudet man är. Mm. Ja, och man behöver inte ens ta illa vid sig. Nej. Alla är liksom överens om att japp, jag är med dum i huvudet. Precis. Nej, så jag kan fortsätta prata lite då. Mm. Så jag och Kane, vi fick väldigt dumma idéer när det kommer till en RC Z. Att den har ju de här formerna, de här bulliga, fina skärmarna och höfterna redan original. Bygga vidare på dem och bredda efter de formerna. Så att man breddar bara ut bilen egentligen. Behåller originalformerna men man breddar ut den. Kanske några luftintag på sidorna framför bakhjulen hade varit fett. Och sen att man bygger om den och gör den bakhjulskonverterad med någon turbomotor. Behöver inte vara, vi kan inte ha någon stor motor för det är inte jättegott någon plats alltså. Nej. Men en 4 eller 5a, turbo 5a eller turbo 4. Mm. Ja, men just det, vi snackade om en VTEC. Vi snackade om en alternativ en K20 eller K24 turbo. Mm. En K24 turbo är ju ganska klassisk, eller K24 kompressor. Ja, och man kan ändå hålla lite budget på det. Mm. Försök i alla fall. Ja, absolut. Och det ska absolut inte vara någonting vi kastar ihop snabbt, utan detta kommer vara ett långsiktigt projekt. Mm. Så är det någon som känner att ni vill vara med på detta? Alltså, för vi kommer göra det. Vi kan inte släppa detta nu. Nej, alltså, nej, det har legat länge vilande liksom att det där är en jävligt cool kaross. Och det är sen är Henke och jag är så. Där är ingen annan som har, okay, där är, men där är inte i Sverige. Inte i Sverige. Men inte i Sverige. Och då blir man lite så här, men fan vad fett det är. Det är klart att vi ska vara först. Ja. Vad fan det vill man. Det vill man. Ja. Nu har vi ju berättat det här. Så har ni fet ekonomi så bygg för oss så slipper vi göra det. Ja. Nej, men vi behöver inte motorn. Jag tror inte man tjänar så mycket på att plocka ut motorn och sälja motorn heller liksom. Nej, så det är för mycket jobb i onödan. Det är faktiskt det. Vi har inte... Återigen, ni är skitdåliga på att ge feedback på vår podcast. Alltså på riktigt nu. Ja. Nu är jag allvar. Fan ledsen alltså. Skitförbannad. Skitförbannad är jag. Hallå. Hallå. Vad gör ni? Hallå. Gå in på Ridezone på Facebook. Kan ni snälla göra det? Ni är snart 170 pers där inne. Skriv. Men ingen skriver ju. Snälla skriv. Ingen skriver ju. Varför? Nej. Vad fan? Till och med Marke Berg skrev till mig häromdagen bara, ja, jag ska gå in och kommentera. Det har du fan inte gjort, Macke. Kom igen. Det är så här. Börja en kommentera. Mm. Då fortsätter det. Det gör det. Men kom igen. Vi behöver feedback på podcasten. Alltså, vi vill veta vad vi gör rätt eller fel. Eller, Säg vad som är tråkigt och vad som är roligt. Ja, vi måste. Snälla. Vi får panik på detta. Ja. Det är jättetråkigt. Ja, men du vet, vi går hela dagen och mår dåligt. Ja. På grund av det. Ja. Jag gör det. Jag kan inte sova. Nej, alltså på riktigt. Jag får panik. Ja. Alltså folk är så jävla bra annars på att kommentera när de tycker någonting är dåligt. Så uppenbarligen så gör vi ingenting dåligt. Får vi ändå utgå ifrån. Ja. För då hade ju folk kommenterat det bara, ni suger. Ja, jag hoppas ju verkligen att det är så. Att vi suger. Hoppas vi. Nej, alltså att förlåt. Att det är bra för att folk är tysta. Ja. Mm. Jo, alltså det är förmodligen så. Men för oss är det ändå viktigt att höra att jo, ni gör ett bra jobb. Mm. Man vill höra det, för då blir man ju peppad till att fortsätta. Om ni bara säger det en gång nu så vet vi att okej, okay, det vi har gjort då är bra. Mm. Så då behöver vi bara förbättra oss ännu mer. Exakt. Ja. Exakt. Fortsätt som ni gör. Bara skriv det. Ja. Eller kommentera ibland. Så jag lägger alltid ut i Facebookgruppen vad vi har pratat om senaste avsnittet. Vi har lagt ut allting vi har pratat om. Eller vi har lagt ut höjdpunkterna av varje podcast på Facebook-sidan. Ja. Förra avsnittet pratade vi om cykelställsvinge. Och det är ändå någonting vi känner. Snälla, lev upp till det. Ja, kom igen. Nej, men kom igen. Ni måste kommentera vad ni tycker. Alltså det har varit så jävla snällt. Ja, Henke, han håller på att dö. Men... Vi behöver lite kritik. Ja, för att alltså det måste vi ha. Så att vi vet att vi är på rätt spår. Ni får jättegärna skriva att vi gör något dåligt också. Ja. Men alltså skriv det på rätt vis. Alltså. Mm. Ge oss, kommentera hur vi ska göra det bättre. Kritik kallas det. Ja, konstruktiv kritik. Annars är det mobbning. Ja, exakt. Ja, det är det. Kan ni skilja på det så är det helt perfekt. Ja. Nej, men det hade varit skönt att liksom veta, är vi på rätt spår eller dalar vi av lite? Exakt. Liksom. Nej, men jag tror det blir bättre när vi får in lite gäster med. Mm.
Och när vi har ett ämne i varje podd som vi pratar om. Vi har varit lite dåliga på det nu. Vi visst, man ska ju ändå avsticka liksom. Så ju, men ja. Men ja, man ska ändå hålla sig till så. Ja. Ja. Vad fan skulle jag säga? Vi pratade om RCZ:an. Ja, men det var ett tag sedan då. Nej, men vi skulle RCZ-an. Prata mer om den. Skulle vi det? Ja, vem sa det? Det kan bli riktigt grymt. Det kan bli. Så jag tänker så här. Vi ska självklart promota detta mer framöver. Och vi har lite så här återförsäljare, lite samarbetspartner som vi ska prata med. Men jag tänker att är det något företag eller vad som helst, är det någon som vill vara med på detta bygget, så hör av er. För det gör det enklare för oss att dra igång det också. Och vi blir mer peppade på att dra igång det. Och innan du pratar, vi har ett problem vi måste lösa. Och det är att vi behöver ha en bra verkstad att ha bilen i. Egentligen. Mm. Vi har inte någon bra verkstad själva. För vi behöver ha en komplett verkstad med lift framförallt. Men vi behöver ha ett ställe att vara på. Mm. Har vi bara det, så hade vi kunnat dra igång med det bygget så fort vi har en kaross. Precis. Och man kan göra mycket utan motor. Vi hade kunnat börja bygga breddningen och karossen och allting. Precis. Motorn kan ju komma sen när man vet om att man har pengar till det. Eller om man har någon som kanske vill hjälpa oss med en motor. Precis. För det här bygget hade kunnat bli riktigt fett. Det här kan bli riktigt fett. Tänk en RCZ med typ 400-500 häst. Behöver inte vara mer än så. Lätta den till 1100 kilo. De väger 13 någonting. Kollade vi häromdagen. Ja, men 1300 kilo. Ja. Lätta den till 1100 någonting. Bakhjulsdriven, breddad, rensad inredning, kanske en halvbur, och så riktigt så här because race car. Verkligen. Alltså det hade varit, åh, vad grymt det hade varit. Så om ni företagare lyssnar nu. Ja. Vi behöver en K24 med turbokit. Ja, eller så bara en K24. Ja. Turbokitet kan vi nog fixa själva. Jag lite så, det kan jag nog tänka mig att det kan bli. Precis. Vi ska rensa hela bilen. För att vi ska inte behålla någonting av det originala. Nej, så blir det nytt styrsystem och hela köret. Precis, vi behöver ett styrsystem som ska driva K24. Vi behöver glasfiber. Glasfibersprackel, ja. Kolfibersprackel. Men det löser vi. Snacka med Linus på Bilfärg. Ja. Han kommer med att gilla detta. Så det är en grej också. Och om ni är företagare och säljer bilgrejer, så gå in och kolla på en RCZ och tänkte den fast i japansk utformning. Ja, alltså, ja. Oj. Ja. Vad fett. Så är ni intresserade av det, så slå en. Fälgar löser vi nu själva, va? Fälgar löser vi själva. Ja. Ja, det får vi göra. Det gör vi. Så det vi behöver hjälp med är motor, styrsystem. Mm. Ja, det är typ det. Ja, men det är styrsystem, spackelfärg. Ja. Och någon som säljer en billig kaross till oss. Just den behöver inte vara i toppskick. Har ni någon som har en skrot eller någonting som kan uppdatera oss om ni får in en RCZ? Exakt. Så kommer vi hämta den. Gör vi det? Imorgon? Ja, till rätt pris. Ja, nej, men det gör vi. Gör vi så snabbt vi kan. Gör vi det. Ja. Ja, det hade varit grymt alltså. Det hade varit... Det är någonting jag tror hade kunnat... Det hade kunnat vara en, alltså ett ansikte utåt för oss också. Lyssna här. Det här är vi tycker om att bygga bil. Ja. Ja. Det är det vi vill syssla med. Och det är det ni tycker om att titta på YouTube. Ja. Jo, så är det. Och just därför så vi hade velat starta. Jag är så jävla trött på att bygga bil egentligen, men sorry, men vi ska detta är ett annat, alltså detta är ett annat typ av bygge. Vi ska göra något så mycket roligare. Ja, exakt, vi ska göra något tillsammans. Ja. Bara det är roligare. Det hade varit jävligt roligt. Ja, nu har vi våra egna bilar som vi går och pillar på med och så. Men att göra någonting tillsammans som får ett ansikte, ja, men utåt, alltså, exakt. Något unikt. Ja. Så är ni intresserade av detta och synas på bilen också såklart. Ja, självklart. Vill ni hjälpa så syns ni såklart syns på kanalen, också. På bilen. Och fan, om vi får så bra utseende och finish på den, så att vi kanske kan ställa ut den på. Men det är klart vi ska kunna göra det. Ja, men på Elmia och Ja, det är klart vi ska kunna göra det. Kan vi få så bra? Ja, för fan, det tror jag. Ja, det tror jag, det ska vi ha som mål. Ja, men det tycker jag. Det är ju allt eller inget. Ja, för men fan. Så är det ju. Allt eller inget alltid. Ja, för fasen. Absolut. Ja. Ja, nej, men sen får det ta hur lång tid det vill. Ja. Faktiskt. Ja. Så länge vi bara har en lokal där den kan stå utan att vara i vägen. Mm.
Och vi bygger efterhand som vi får grejer till dem såklart. Mm. Så fort minikupen är färdig så har jag inte någon bil att bygga på. Förutom BB:n, men det är inte så brett. Alltså det är inte så mycket jobb. Alltid grejer att göra. Ja, hela jävla tiden. Nog om RCZ-projekt. Nog om RCZ. Jag har ju då... Nu, glöm inte det. Förlåt det här nu. Men kommentera framförallt. Men vi behöver lite ämnen att prata om. Ja, det måste vi ha. Jag brukar lägga ut och fråga vad ni vill att vi ska prata om. Och det är med en grej som ni måste bli bättre på. Är det någonting ni känner att vi vill, eller att ni vill att vi ska prata om, så kommentera det. Verkligen. Ja, det behöver vi. Så det måste ni med bli bättre på. Mm. Att vi vill veta vad vi ska prata om. Visst, vi har grejer att prata om. Det är mycket med så här svensk bilkultur. Ja. Men det får vi ha ett riktigt avsnitt till. Alltså ett riktigt avsnitt. Ja, men det kan inte bli mer riktigt. Nej. Det måste, alltså vi måste bara... Superverkligt måste det vara. Ja. Ja. Vi ska ha polis med oss. Ja. Vi ska ha... Hela kåren alltså. Det kommer bli flera avsnitt. Ja. Hela kåren med. Ja, ja. Då behöver vi många mickar. Team, FBI, hela köret. Ja. Alla ska berätta vad de tycker om bilkulturen. Ja, ja, vi måste FBI veta. Också. Vad ska vi göra? Vad ska vi göra för att ni ska acceptera oss? Vi är hemskt ledsna för allt skit som har pågått. Jag tror de flesta poliser faktiskt respekterar oss. Men de respekterar ju inte det skitet som pågår nu. Nej, men vi alla dras över samma kant. Ja, jag vet. Det är det som är problemet. Ja, jag vet. Nog snackat om det. Jag tänkte att vi skulle prata om idag. Jag har tagit fram två grejer som jag tänkte att vi skulle försöka prata om idag. Jag vet inte hur full du är. Nej, nej, jag vet inte hur full jag är. Men för det andra, att hur länge vi kan prata om de här ämnena. Nej, det vet inte jag heller. Nej. Ja. Den nya BMW M3-an. Nej, måste vi. Den kom ut här, eller den började, okej, konceptet kom ut för ett tag sedan. Ja. Oh. Och jag... Jag trodde inte det var på riktigt. Nej, jag tänkte, okej, detta är ett koncept. Ja. Folk kommer säga vad de tycker och det kommer inte bli en grej av det. För att nej, det, här, det hoppades det här, de har ju gett jobbet till en 10-åring. Och ja, personen dem. Måste ha varit blind alltså. Någonting är allvarligt. Det är någonting som har hänt. Ja. Med styrelsen där och att, ja, och att alla är överens om den här designen. Jag skulle vilja träffa människorna. För jag förstår verkligen inte vad som har hänt. Fan sysslar de med? Ja. På riktigt. Så om ni inte känner till detta, så gå in och kolla. Bara googla BMW M3 2020. Ja, ja. Alltså kolla, alltså det, den grejen med den här bilen då är att grillen är ju större än min framtid. Ja. Ja. Det behöver man ju för sig inte anstränga sig för. Nej, nej, det är inte, alltså, ja, ni förstår vad jag menar. Men nej, alltså den är... Nej, det är helt groteskt. Visst, de har fortfarande delat den i två som en klassisk BMW har. Men, ja, fast den kan inte gå ner alltså, i fronten. Ja, men alltså en av dem är ju typ lika stor som en vanlig jävla Volvo-grill. Ja. Det, om du lägger den ner istället så hade det varit en vanlig grill. Det hade varit en Volvo och eller en Audi-grill. Sådana. Man sätter två bredvid varandra. Jag fattar inte. Hela fronten är ju en grillarjäkel. Ja. Visst, the airflow is insane, probably. Men alltså, aj, det är härlig så fyr. Men kolla på de andra, alltså kolla på de andra modellserierna också av nya BMW. Mm. Kolla på 5-serie, 7-serie. Alltså vad händer? Jag vet inte vad det är bara en grill allting. Ja. Och så är det liksom få, det ser ut som någon som behöver gå till tandläkaren och få tandställning. Mm. Ja, så ser det ut som. Mm. Två stora jävla hårtänder fram. Precis. Ja, det ser hemskt ut. Jag fattar inte. Och inte bara det. De har misslyckats med designen från alltså profildesignen med. Från profilen. Från sidan. Vet du vad det ser ut som? Nej. Gå in och googla på Kia Stinger. Och så tar ni upp en bild på hur den ser ut från sidan. Och så lägger ni till den nya BMW M3-an där. Fyrdörrars. Det är fan samma sak. Ja. Det är exakt samma. Ja, men de har ju typ, alltså de har ju typ rundat ut bilen. Det är ingen BMW längre. Nej, det är något annat. Någonting har hänt. Jag vet inte om det är något syfte i performance i det längre. Säkert. Alltså, jag vet inte. Det finns säkert någonting. Det fyller säkert en funktion, men hallå, ni ska kunna sälja bilen med. Ja, det ska ju, det är ju en sportbil. Alla som köper en sån bil kommer ju bygga om den. Ja, de har ju redan kommit med såna här swap kit. Ja, swap kit till grillen. Sluta. Jo, det finns redan.
Oh, för att de vet om att, alltså det kommer ju sälja ju. Ja. Oh, ja. För folk kommer ju förmodligen köpa bilen för att förmodligen är den ju bra på något annat. Det är förmodligen en bra motor, den, det är säkert bra väghållning, den är säkert byggd bra, får man ju hoppas. Men utseendet är ju katastrof. Ja, alltså. Det har som sagt, det har hänt någonting. Och jag gillar att sätta mig i perspektiv. Okej, de har ett möte. De sitter och diskuterar liksom. Ja, vi har tagit fram den här designen. Vi måste göra något nytt. Och alla bara liksom, ja, det ser bra ut. Alltså det alla måste, är liksom överens om att vi släpper den här. Det måste ha varit en måndag morgon. Ja. Det måste ha varit en måndag morgon. Ja, de bara, fan vad gör vi nu liksom? Ja, vi tjofsar bara. Vi kör på det här. Ja. Ja, nej, jag fattar inte. Det är vansinnigt. De måste, alltså, för jag vet när de släppte konceptet, hur många som bara, ja, och då snälla sluta. Och då tänkte man att okej, de måste lyssna på folket. Ja. Jag tänkte med det, okej, det kommer inte bli slutresultatet det här. Det kan inte bli det. Nej. Men det blir det ju. Ja. Helt skit. Ja, ni måste ju se att om ni gillar bilsidor, alla har ju släppt memesen. Ja, ja. Den här stora grillen, ni kan ju inte ha missat det. Ja, det är helt sjukt. Och ja, nej, det, gå in och googla på det så ni förstår. Gör det, med, ja, det är katastrof, är det. Katastrof. Någon har verkligen fått, jag hoppas han har fått sparken efter försäljningssiffrorna sen. När försäljningssiffrorna det visar sig i nästa bokslut, ja. Då åker han. 100% då åker han. Det måste han göra. Så jag, Stig, du kan komma tillbaka och jobba för oss. För att det här gick ingen bra. Jag tror den förra designern pensionerade sig till den tiden. Det måste bara vara. Men han kunde ju sin grej. Ja. Förra designern. Han kunde sin grej. Ja. Det är så en BMW ska se ut. Ja. Det är inte BMW längre. Nej. Det är något annat nu. Det ser ut som vilken jävla så här. Ja, det ser ut som vilken Kia. Ja, men jag precis en Kia. Ja. Det är fan BMW, hallå. Ni ska inte sluta. Det ska vara en BMW. Det ska inte vara någon annan som kan liksom härma designen. Nej, det gick åt skogen. Har du något mer ämne att prata om? Jag har ett ämne till. Stulna katalysatorer. Där har vi något. Jävlar vad det har blivit populärt. Ja. Det är helt sjukt. Det är fan, det ska ni nu satsa på, tror jag. Sno katalysatorer. Smart game. Det är tydligen inkomstgenererande. Ja, ja. Alltså du kan tjäna allt från, jag tror det är lägsta är typ 1200 spänn per katt. Mm. Upp till 3 och 5 eller något sånt har jag hört. Tror till och med det är mer. Är det mer? Ja, ja, det är helt galet. Ja, för de jävlarna gör det på alla bilar. Ja, ja, och de är snabba nu, med. Nu ska jag spoila en grej. Jaså? Jag var själv med om det. Oj, på vilken bil då? På Hondan. Nej. Alice Honda, jo. Va? Stöldförsök på, jag får inte berätta det för. Nej, det jag har inte. Det är bara för att du bor där nere. Ja. Ja. Jo. Så stölderna har ökat något enormt på katalysatorer för, ja, det är att de helt galet. Ökat i värde eller för att det är svårt att få tag i pengar nu? Jag har inte fattat grejen varför, för det leder inte, kollar du i USA. Jag vet, jag följer vissa YouTubers i USA. Det är jättemånga som blivit av med sina katter där också. Ja, men jag vet inte om, för det är ju som så här, i en katt har du ju typ av diamant. Eller vad är det? Det är några ämnen, ja, som, ja, det är något som filtrerar ju. Det är någon typ av kristall då, som filtrerar. Exakt. Filtrerar, är det det som gör att de är värda pengar då? Så det kan ju vara så att kristallerna är svåra att få tag på nu, så därför är katalysatorerna värda mer. Jag vet inte, för det är skrotar som köper upp katterna. Ja. Och de skiter ju tydligen om de är snudda eller inte. De bara, jajamän, vi köper. Ja, vi tar dem. Fan, då har jag en katt igen. Vad ska du ha för den? Precis, och jag sitter här med artikeln uppe. Så jag ska titta här. Men över 500 stulna katalysatorer funna av polisen. Polisen i Malmö har beslagtagit 500 stulna katalysatorer. Jävlar. Och gripit 7 misstänkta. Oj. Det är skapligt jobbat, måste jag säga. 500 stycken, då får man ligga i alltså. Ja, det får man fan göra. Under årets första 5 veckor stals 75 katalysatorer bara i Malmö kommun. Helt, så det galet. Är, men det är säkert hög procent. Ädelmetall, är det någon som säger ädelmetall här i kommentarerna? Just det. Så är det. Just det. Stölderna av katalysatorer har ökat dramatiskt på senare år. 2018 användes 17 katalysatorer. Jag pratar ju som en galning nu. Säg bara katter istället. Kattstölder i Sverige. Året därpå steg antalet stölder till 74. 74 och katter. Under 2020 anmäldes mer än 3000 katalysatorstölder. 3000 katalysatorstölder. Ja, men det måste ju vara för att folk är arbetslösa och måste ha pengar.
Och det är relativt enkelt ändå. Ja. Du behöver en domkraft och någon typ av tigersåg eller vad fan du nu använder. Ja, här kommer den sista. Ja. En stor anledning till stölderna är att katalysatorerna innehåller värdefulla metaller. Men det måste ju folk ha vetat innan. Ja. Eller? Men det kan ju vara så att metall, de här, just de här ädelmetallerna är svåra att få tag på nu. Det är samma som guld och sånt stiger i värde. Jo, alltså beroende på tid och hur det går för just den branschen. Så jag kan tänka mig att just de här ädelmetallerna som finns i katalysatorerna har varit svåra att hitta. Men vem är det som kör på det då? Ja, bra fråga. Ja, för det är någon som kör på det. Ja, kommentera på Raids on Facebook. Jag gör det. Om har ni mer kunskap om detta så vill vi gärna veta. Nej, som sagt, jag och Alice var hon kom ut en dag. Ja. Till bilen. Ja. Hon startade den och blev typ livrädd. Ja, det dörnar ju en del. Hon ringde mig direkt och bara, det låter fel på bilen. Det låter något fruktansvärt för bilen och jag tror den ska rasa typ. Jag okej, jag kommer att titta på det. Jag tror jag kommer att titta på det. Men jag startade upp bilen och bara, nej, avgassystemet har lossnat. Alltså, de måste ha lossnat i mellan grenrådet och någonting sånt. Så jag la mig under bilen liksom och bara, men det är... Men det har nog fan lossnat i flexröret. Så Ali körde den till, jag sa det är helt okej att köra, så bla bla bla. Körde till mekaniker och han bara, det är för fan sågat. De har ju sågat. De hade kommit halvvägs in. Jaha. Så de har, alltså det var ett stöld. Och sen har de ryckt den eller? Nej, det var eller den var kvar. Den var kvar. Jaha, okay. De hade hunnit kapat halvvägs på, jag vet inte, bilen stod ju ganska, den stod ju ganska så här Inte publikt, men ganska folk kan ändå se bilen liksom. Så det kan vara så att de har liksom blivit avbrutna. Ja, för det låter ju en del alltså. Ligger man där med en tiger såg eller vad fan de gör. Ja, för det måste ju vara, vad använder man annars? Det måste ju vara typ tiger såg man har. Och det var ju liksom bodykit på den och så där är bodykit. Ja, och så skulle du kunna hissa upp den och... Men det var inga skador på den vad vi kunde se, så det var ändå rätt skönt att det hade klarat sig på det viset. Men i alla fall, de har försökt sno den, de har sågat igenom halva. Det var inte svårare att vi svetsade och lagade. Men till och med vi har råkat ut för att... Fan vad sjukt. Ja. Så, det är ingen som har varit här i skogen ännu. Nej, men det är skönt. Ja. Jag tror inte de... Nej, som sagt, det väsnas ju nu jävligt mycket. Ja, jag hade ju vaknat alltså. Men de stölderna har ökat. Så har ni bilar som står obevakade så kanske det är bara med katten ändå. Ja, det blir inte förvånad liksom. Nej. Och jag, som vi pratade om, jag tror säkert så. Yrkeskriminella, det har ju säkert ökat som fan. Ja, det har du gjort och, eftersom ingen har jobb och ingen har pengar så. Nej, vad ska man göra? Då behöver man in pengarna för hyran liksom. Ja, då åker man och snor en katt så har man löst det. Ja. Så tyvärr är det så. Livet är orättvist och vissa drabbas för det. Så är det. Ja. Och gör inte det, det är olagligt. Men man kan ju till viss del förstå att det är tufft i dessa tider. Men undvik att göra det. Det är fan, kom på något att jobba med. Kom på något annat. Ja. Men går det inte så... Ja. jag vet inte. Nej, vad ska man göra? Man fattar ju samtidigt. Nej, precis. Man förstår sen att de försöker. Ja. Eller att de gör det. Ja. Men du? Ja. Ska vi ta ett annat ämne? Ja. Jag tänker att detta är sista ämnet i podden för denna gången. Ja, och det får det bli. Nästa podd ska vi vara mer förberedda och så vill vi att ni som lyssnar på podden faktiskt kommenterar vad ni vill att vi ska prata om. Mm. Men nästa podd blir kanske lite rädda svensk spelkultur, jag vet inte. Vi kan ju hoppas på det. Ja. Tycker jag. Eller så blir det att Alex och någon kommer upp. Vi har ju lite gäster kanske på gång. Det blir en helt annan typ av podd. Ja, det vet jag inte. Ja. Men det är bara en vecka mellan gångerna, det är det man ska hinna med och förbereda. Det gör ju fan det alltså. Tiden går fort när man... Det kan ju vara att vi kanske har 2 veckors mellanrum någon gång. Mm. För att vi vill få till en bra podd. Kan man så också. Det får ni räkna med lite. Ja. Men jag tänker så här. Någonting som är jävligt hett nu. Mm. Och som är liksom rätt i tiden nu. Mm. Det är snart påsk. Om en månad, mindre än en månad, så skulle det varit Elmia egentligen. Ja. Det skulle det varit. Jag tänker lite så här. Hur påverkar det folk nu när det inte är Elmia? För alla har ju alltid haft det här som att, ja men
Elmia, då är det liksom startskottet för att ta ut sommarbilen. Det är det man har haft som mål hela tiden. I princip. Ja. Och nu kommer det bli att... Alltså... Säsongen kommer inte igång. Nej. Om inte Elmia finns. Det är nu man börjar fatta att fan vad Elmia har betytt mycket för många. Alltså, precis. Man fattar inte det annars. Man sitter, det var som förra året. Den dagen Elmia och Vallåkra och allt det här skulle vara. Då sitter man och bara... Ja. Det skulle vara idag. Då inser man hur... Alltså hur mycket man saknar. Ja, exakt, man behöver. Och det är ju som man alltid säger. Man måste vara ifrån det för att fatta att man saknar det. Så är det ju. Så är det med allt. Man tar ju mycket för givet. Ja, ja. Men nu fattar man verkligen att shit, vad den här... Alltså, du vet, 5-6 påskar. Säger man så? Påskar, påskor. Påskar. Påskhelger. Ja, påskhelger. 5 eller 6 påskhelger i rad. Så har man liksom, då har man varit på Elmia. Det är sommar 4 påsk. Ja. Påsk, vad fan är det? Vi är bilintresserade och firar Fira Elmia. Påsk på Elmia. Alltså det är ju alltid varit eller så. Hur? Ja. Och nu, ja, det är konstigt det. Det är jävligt konstigt. Och ni ska veta det, ni som lyssnar, att det finns faktiskt en, det finns en liten risk att det inte blir något Elmia. Det blir han ju inget heller med. Nej, det vet man inte. Alltså nej, men alltså kommande år också. Nej. För tänk vad mycket pengar de drar in på den här mässan. Och nu har de fått vara utan det i 2 år. Visst, bilsport har funnits länge och är stora. Men de måste med få in sina pengar. Ja, exakt. Och jag är jätterädd för att det inte kommer bli något än mer. Det kan bli det kan bli botten. Och då är det skittråkigt, för jag hade som mål att min minikuper skulle stå på Elmia. Det är någonting jag har haft som dröm sedan jag var liten. Precis. Nu kan man inte komma dit. Nej. Nej, jag menar de, och de har ju fler evenemang de kör också. Oja. Och det, och det, de tappar ju allt där med liksom. Precis. Så nej, det är riktigt tråkigt är det. Och som allt det här med corona, det drabbar i princip alla på mer eller mindre. Men vi, man kan ju hoppas att om nu bilsport går ut med att det är skit nu och vi kan inte göra någonting åt det, då hoppas man att vi är så pass starka och kan gå ihop och lösa det tillsammans. Jo, men hur? Ja, med pengar. Ja, det får man ju göra ju. Det hoppas man ju på, att det är så pass stort intresse av att... Vi har ju många starka företag där ute. Exakt. Och lite så här, jag tänker med... Okej, jag vet inte om Bilsport lyssnar på detta, men kanske Hasse eller Padde. Jag känner ändå Hasse och Padde. De kanske lyssnar eller kollar. Alltså, jag tycker inte Bilsport ska skämmas eller vara rädda för att gå ut och faktiskt be svenska folket om lite hjälp. Nej. För jag vet att mer än gärna att folk hade hjälpt till, alltså. För det, folk vill inte vara utan en mer. Jag har börjat fatta det nu. Okej, 1 år, det går. Men nu är det andra året. Alltså fan, man vill ju ha en mer. Eller hur? Och de har ju haft fler och fler besökare varje år. Ja, exakt. De hade ju, vad var det, 50 000? Nej, 80. Ja. 80 000. De hade över 80 000 på, vad var det, förra året. Och det är starka siffror. Oja. Det är starkt. Och jag menar, 80 000 människor som inte får gå på Elmia. Ja, det är många människor alltså. Nej. Jag tror inte det kommer att gå under, för att jag tror, nej, det får inte göra. Jag tror vi är starka alltså. Ja. Vi ska besegra det här på något jävla vis, får vi och leva upp till Elmia. Det är jag övertygad. Annars, alltså i värsta fall får man ju, man får ju börja från noll och göra ett mindre Elmia. Alltså jag vet inte fan, men alltså man får ju göra någonting. Det måste bli Elmia nästa år. Ja. Det måste det bli. Det måste det. Det är tradition. Ja, det ligger nära hjärtat. Och det var därför jag gjorde min bilträff också lite. Det här Drive by Sweden. För jag kände att någon träff måste vara den första träffen. Alltså första riktiga träffen. För att faktiskt liksom kicka igång säsongen. Precis. Det är därför jag la den vid påsk. Men nu blir det 2 helger efter påsk. Precis. Men det är ändå liksom att fan, någon måste liksom kicka igång det. Alla som sitter hemma och bygger bil nu och vill komma ut och... Komma ut och visa upp bilen. Meningen kommer inte vara färdig, tror jag inte. Men, men ändå. Ja. Kom ut och visa upp den ni har liksom. Precis, det vill man ju. Förresten, vad tycker ni i... ni som lyssnar på podden. Vad tycker ni? Är det lönt att vi startar en Instagram bara till podden?
Just det. Hade ni gillat det? Eller, är det, eller ska vi bara skita i det och köra allting via Rides of Sweden? Mm. Jag vet inte. Det är ju som det är nu, så är det lättare att köra igenom Rides of Sweden. Ja. Men, ja, det kan bli bara dumt och kladdigt om man ska ha flera olika. Jag vet inte. Men jag kan ju ändå tänka mig så här att ämnena vi pratar om, typ, eller typ ladda upp bild på sacken på Instagram, kanske är intressant. Jag menar att man jag tänker så här, de gångerna som inte streamar på den, så kan man ju lägga ut bilder på det vi har haft med. Exakt. Eller lägga ut bilder på samarbetspartners eller när vi har gäster. Mm. Ja, just det. Vi kanske ska starta en Rideson Instagram då. Vi kanske ska göra det. För om vi nu ska ha lite gäster så kan det vara kul att ha lite bilder på vilka som har gästat med. Mm. Så har ni ett ansikte på dem som, visst vi har Facebookgruppen, men man kanske vill ha en Instagram också. Precis. Jag vet inte. Precis. Och då är det ju enkelt för er också som lyssnar, om ni kanske har, har ni till exempel någon bil eller någonting ni vill att vi ska prata om, ja, men då kan ni hashtagga hashtag Ridezone på era bilder. Precis. Så då hittar ju vi det när vi söker på hashtag Ridezone. Ja, precis. Ni kan kanske tagga typ ämnen och sånt där. Ja, det också. Men ja. Alltså, ja. Om ni taggar någon fet bild så är det kanske något unikt. Exakt, man kan det är det jag tänker. Ja. Så vi kanske ska starta en Instagram här då. Tycker ni, vi kommer släppa lite mer merch, alltså Rides of Sweden merch. Det blir merch, det kan. Och vi kommer släppa ett eget märke, mer än så säger vi inte nu. Nej. Det kommer bli skitfräckt. Det kommer, ja. Jävla fett. Det är bara jag som ska ta tummen och röven. Ja, men du är snart färdig, Kim. Ja, men det är, ja. Vi har ju redan en som ska trycka våra tröjor nu i alla fall. Mm. Mm. Så långt är du, så fort jag är klar. Så är det bara att trycka på knappen? Typ. Bara tryck på den. Typ. Så att det är inte långt kvar. Men vill ni ha Ridezone merch? Vill ni ha det? För i så fall är det rätt enkelt att lösa det också. Ja, det är, ja. Det måste det ju vara. Ja, men det är klart som fan är det. Ja. Ja. Så Ridezone merch. Ja. Vill ni stötta podden just, alltså, vi gör så här. Jag lägger ut detta på Facebook-sidan senast imorgon. Mm. Och då vill jag att ni fan i mig kommenterar. Vill ni ha det eller inte? Kan man inte göra så här, ja nej? Jag tror inte man kan det på Facebook längre. Kan jag ska kolla. Man kan ju linka göra det innan. En poll. Så det är... Nej, ni får helt enkelt kommentera ja eller nej. Svårare än så är det inte. Jag får lägga ut, vill ni ha Ridezone merch. Många sidor gör så här. Om man gör en gilla, så betyder det ja. Ja, okej, okay, vi kan göra zoom. Kan göra en bild som säger att om man trycker gilla så är det ja, och sen om man gör en arg gubbe sen nej. Exakt. Typ, så kan man. Det kan man göra. Ja. Vi gör någon form av omröstning i alla fall, så får ni kommentera om ni vill ha Ridezone merch. Ja. Men sen samtidigt, köper ni Rise of Sweden så stöttar ni alltså podden också. Alltså det är ju, ja. Vi har det är mest om ni tycker om liksom Ridezone-loggan. Så kan vi göra merch på Ridezone-loggan också. Precis, vi har väl inget direkt system just nu. Men det kanske vi har i framtiden med kanske. Hur man väljer att stötta. Om man ska vill stötta podden eller kanalen eller så. Men just nu har vi inget system, så alla pengar går liksom rätt in i samma. För vi saknar väl grejer på alla håll just nu egentligen. Ja, men det är på gång. Precis, ja, men som nu, vi har ju fått ihop att det är mic till. Så det blir ju mic till och sen vi ska skaffa en ny kamera och alltså det är lite kamera inte heller så långt in i framtiden egentligen. Nej. Det kommer. Och som vi pratade om innan, så Henke, han har gjort ett jävla jobb med videoredigering. Ja, senaste tiden har det varit mycket. Senaste tiden nu, nu ska jag ta några dagars paus från redigering. Mm. Det kommer kännas konstigt. Ja. För jag har redigerat varje dag nu i nästan två veckors tid. Jag gör nästa vlogg. Så, ja. Och Henke tar en paus från det. Och så gör jag redigerar podd istället. Ja, gör du något annat så gör jag vloggen. Ja. Så, och så har jag lite tid att bygga bil också kanske nu i veckan. Just det, precis. Och lite webbshop kanske. Precis, ja. Vi ser vad som händer. Ja. Filma lite kanske. Jag ska nog faktiskt planera in lite filmer. Ja. Säger jag nu när jag säger att jag inte vill redigera. Nej, men du får filma en jävla massa. Så får du filma mer än att liksom redigera senare. Filma mer och redigera senare. Filma så mycket så att du inte hinner redigera. Ja, just det. Smart Kane. Så du får 2-3 veckor redigera. Ja, just det. Smart Kane. Smart. Ja, så slipper du göra det på dagarna. Det är smart. Nej, det är det inte. Men... ja. Ja.
vi har börjat i alla fall. Mm. Ja. Och nu ska vi bara hålla i det här med. Precis. Och sättet som är, alltså det som gör att vi håller i det är ju att ni är med liksom. Mm. Vill ni vara med och kolla och kommentera och hjälpa oss och komma med idéer och grejer, då fortsätter vi. Mm. För annars är det inte roligt. Nej, ni är den viktigaste parten i det här. Absolut. Helt klart. Det är det. Vad tycker ni? Jag vill bara höra förresten. Detta är ändå lite roligt. Vad tycker ni nu om att vi i princip alltid är två stycken på Rides of Sweden? Just det. Alltså det, det är så skönt. Du anar inte. Ja, för jag har liksom varit, jag har dratt i detta själv så länge. Visst, jag hade Tilda som hjälpte mig. Hon var ändå med och filmade och lite så här. Men det är ändå inte samma sak som att man har med någon polare som är liksom bilintresserad och vill dra det till samma ställe. Ja, vi har ju liksom samma mål. Ja. Jag har sysslat lite med YouTube själv. Exakt, så, det är också, det hjälper så, också mycket. Så därför är vi, ja, vi är väldigt lika. Vi är väldigt olika men lika. Ja. Självklart kommer jag fortfarande göra alltså filmer själv också. Ja, såklart. Men det kommer bli mer och mer att vi är två på kanalen. Mm. Så nu kan man faktiskt säga att vi svarar sen. Vi kommer filma. Mm. Vi kommer åka dit. Alltså, precis. Jag har alltid sagt vi ändå. Ja. Och det har jag förklarat för de som kollar på filmerna. Att jag säger vi för att jag känner att de är med mig när jag filmar. Ja. För pratar jag in i kameran, då måste jag tänka på att jag pratar till folk. För annars blir jag dum i huvudet om jag sitter och pratar in i en kamera. Mm. Jag tänker på att om jag sitter här och kollar på kameran nu, då tänker jag på att jag pratar till er. Mm. Inte till en kamera. Nej. Nej. Och därför blir det att ja, men vi är på väg dit nu. Precis. Men nu kan man ju säga vi och att vi verkligen är vi. För nu är det alltid du och jag liksom. Precis. Och nej, jag har väl hoppat in här ganska så hastigt. Ja. Jag har sett lite i livestreamen sådär att ni uppskattar mig också. Det är ju skitnice att ja, men det är så det ska vara. Alltså, det är viktigt att ni tycker om oss båda två liksom. Det är superviktigt. Och jag tycker vi harmonerar rätt bra ihop med liksom. Ja. Och det är, jag som sagt, jag läst lite kommentarer att ni tycker jag är god och så vidare. Och det är betyder skönt. Supermycket. För att jag och Henke måste ju liksom, vi måste ju klaffa med varandra också. Exakt. Och tycka att vi båda är bra kombo liksom. Ja. Och ja, nu kan jag avlasta Henke lite och han kan avlasta mig och, och så vidare. Ja, det är helt enkelt samarbete, vi är kollegor. Mm, exakt, och det är så det ska funka. Det funkar bättre så. Ja, ja. Det gör ja, alltså, det. Man orkar inte, alltså, det blir inte kul att driva en YouTube-kanal själv hela tiden. Nej. Och det tror jag nog många märker också. Man ska stå och skoja med sig. Ja, exakt. Man känner ju sig lite psykopat ibland. Ja, det gör man ju. Och, alltså, kollar man på många YouTubers som har börjat själva så går de alltid över på att bli två. Ja. Eller att de filmar tillsammans med någon. Eller att de filmar två kanaler tillsammans. Alltså, det blir så. För det är inte många som filmar själva hur länge som helst. Nej. Det är inte hållbart, det är inte det. Det är ju, det är faktiskt inte det. Nej. Ja, nästa podd så kanske vi har med oss en gäst. Alltså det hade varit grymt om ja, för jag tänker så här, vi kanske låter det gå en vecka extra bara för att få ett riktigt jävla bra avsnitt. Ja, om vi inte hinner lösa det nu till helgen. Om vi inte hinner lösa det till helgen så får vi skippa ett avsnitt. Ja, här. Jag tror det. Göra. Så kör vi ett riktigt jävla avsnitt sen. Ja. Ja. Vi är ganska spontana sådär, så vi får se vad som vi får händer. Se. Vi tar oss inte för planera är inte vår grej. Jag tycker inte om att planera. Nej. För jag blir stressad. Du. Man blir stressad och man blir alltid besviken när man inte hinner göra exakt. Det. Så vi är väldigt spontana. Ja, jag vill hålla vi har det nya sedan. Idéer hela tiden. Ja. Och sen får vi se vilka som blir till verklighet. Exakt, jag skulle precis säga det. Vi får se vilka som blir till verklighet. Ja, men en gäst ska vi ha nästa avsnitt. Kanske nästa avsnitt blir Andy och Alex. Det hade varit skitkul. Det hade varit jävligt kul. Ja, för fan. Ja. Ja, jag hade ju tyckt det hade varit askul. För jag har inte träffat varken Andy eller Alex på Då får jag göra om layouten igen. Ja, fan, så lär ju inte de synas i mitten där. Nej, får vi göra en ny layout. Man kan ju ha chatten fast lite mindre. Ja, mindre chatt och ingen sån där. Exakt, ingen videovisning film. Så att säga. Men vi kanske ska planera nästa, om vi nu då så vi planerar någonting med dem. Mm. Så kanske vi ska planera streamen så att ni är med. För nu hoppar vi in som ingenting och bara nu streamar vi klockan 11 på kvällen. Ja, exakt. Så att nästa gång så kan vi ska men klockan 9. Vi förbereder, ja exakt. Eller klockan 8 på lördag kväll, då kör vi. Exakt. Så kan ni ha med? Det. Ja. Att vi lägger ut det några dagar innan. Ja. Så att ni verkligen kan bara, okej,
klockan 8 på lördag ska vi inte planera in något annat, för då ska vi sitta bänkade framför Rides of Sweden. Precis, då ska vi inte hämta bil och grejer, utan nej, då är det podd som exakt, inte bygga bil, ingenting sånt. Då är det podd alltså. Ja. Så. Ja, men det tycker jag, för då kan vi få lite fler tittare med. Jag hoppas verkligen det, så att ni liksom, ja, ni är beredda på det. För nu är ni fan inte beredda. Ni bara kommer in, glider in. Sådana är vi. Ja, det är spontant. Ja. Spontant. Ska vi göra ett avslut på det här med, vi gör ett avslut på podden i alla fall. Ja. Ja. Tack för att ni lyssnade denna gången. Tack så jättemycket. Vi kanske inte hade så mycket planerat denna gången. Inte jättemycket planerat. Vi måste bli bättre på det. Ja, och ni måste bli bättre på att säga vad ni vill att vi ska prata om. Gå in på Ridezone på Facebook. Gör det. Och kommentera vad vi ska prata om i nästa det podcast. Måste ni göra. Och som sagt, i nästa avsnitt kanske vi har med lite gäster. Förhoppningsvis. Ja, så det kan bli att ni får vara utan oss en vecka. Mm. Men det kan också bli att ni inte behöver det. Ja. Men vi ska försöka få gäster. Det hade varit fantastiskt. Och så måste vi lägga en beställning på en mic så att vi får... Nej, vi kan ju för fan köpa den fysiskt i butik. Ja, vi åker och hämtar en mic i veckan. Ja, det gör vi. Det gör vi. Ja, nej, så gäster kanske. Nästa podd. Och så kan vi fortsätta med gäster sen. Det hoppas vi. Ja. Hoppas vi. Eller att vi åker hem till gäster. Det går ju faktiskt också. Som sagt, vi behöver bara ett eluttag. Så jag tänker lite så här. Om jag kör ett garagebesök och filmar. Mm. Så kan vi ta med poddutrustningen också. Det här var häftigt. Ja, vi får spåna på det. Vi får spåna och på det. Göra det till verklighet. För exakt. Det verkar som att ni är sugna på det också. Ja, men det tror jag. Ska vi avsluta podden? Vi avslutar för idag. Ja. Ska vi avsluta som i vanlig ordning? Ja, som i vanlig ordning. Fan vad gött. Ja, men då gör vi det. Ja. Ha det gött. Ha det gött.